Åsa Svensson som... Ja, vad säger Åsa Svensson om det här? Ja, vilken underbar häst jag får rida. Om vi börjar, det blev en rejäl körning från start. Hur glad var du när du låg en liten bit bak när de körde där framme? Ja, men det är klart jag var nöjd med tempot där framme, för så fort håller de inte ända in i mål. Så det var bara att försöka smyga framåt. Bort till långsidan så tog ni in på fronthästarna. När kände du att det här är jag med och slåss om? Nej, jag tänkte på bort till långa att jag kan nog vara med och slåss om det, men... De höll bra där framme ändå. När ni kom in på upploppet så hade du fortfarande någon längd att ta in. Fick du svar av hästen som du krävde? Ja, men in på upploppet lite på min häst. Han går hela vägen in. Det som slog mig när du hade kopplat greppet här, öronen slickade framåt, såg ut och tycker det här var fantastiskt roligt. Ja, men jag tror han älskar att montera den här hästen. Han klipper med öronen och svansen i vädret. Om man tittar i resultatlistan, bara segrar. Vad gör den här hästen så bra i monté? Ja, han som jag sa innan, han älskar och han ryttar på ryggen istället för en vagn. Han springer avslappnat och fint då. Och du är ingen duvunge heller, sa det. Vad är din främsta egenskap som monterryttare? Ja, idag var det inte vikten i alla fall. Jag var nog tyngst av allihop. Hur viktig är vikten förresten när vi pratar mycket vikter innan loppen? Är det någonting man ska tänka på som spelare? Nej, vi ligger så pass nära. Det är klart, man får inte väga för mycket, men det är nog större avgörande galoppen tror jag. Segertiden 14,5. Hur bra är den? Ja, han har gått 14,6 på volt, så att han kan ju de här tiderna. Stort grattis till det här. Supertack.